Featherweight fick sitt cutie mark. Featherweight, innan oss. Snyggt cutie mark, Featherweight. Ser bra ut. Jag ger upp. Nu vet jag. Svar på alla våra problem. För Expressen. Hur kan skoltidningen hjälpa oss att få våra cutie marks? Rör på pokarna! Oj då, det är Granny Smith. Måste dra. Det kanske ligger något i den här tidningsidén. Det är i alla fall värt att testa. Det funkar ju inte. Det var helt kast. Vi har prövat allting. Från papier-maché till att bygga fågelbon och inget funkade. Vad är det som är så kul? Det jag menade var att vi kan skriva för tidningen. Vi kan få våra cutie marks som journalister. Okej, allihop. Vi ses imorgon. Och alla ni som vill vara med och skriva för skoltidningen, stanna kvar för vi ska ha möte här nu. Cutie marks i journalistik. Journalistik på skvallernivå. Välkomna alla ponnier. Som ni vet gick vår förra ansvariga utgivare ut skolan förra året. Ja? Vad är en ansvarig utgivare? Bra fråga, Sweetie Belle. Jag gillar din journalistiska ådra. Fölexpressen är en tidning skriven av elever och jag är bara med som rådgivare. Så den ansvariga utgivaren är den pony som bestämmer vad ni ska skriva om och den som ser till att tidningen trycks i tid. Som jag sa, så har vi en ny ansvarig utgivare i år. Nu ska ni få vara i fred och diskutera alla ponyers uppgifter. Ha så kul! Okej, lyssna här. Fölexpressen är ett skämt. Va? Ingen ponny i hela skolan tar den på allvar. Men jag, den nya ansvariga utgivaren, kommer att föra oss till storslagen framgång. Ja! Vi börjar med första punkten. Vem är fotografen här? Ut med att dokumentera allt! Jag bestämmer vad som är viktigt. Resten av er ska skriva rykande färska nyheter och intressanta krönikor. Inget med gulligull som förra årets utgivare. Men gulligull var en bra utgivare. Ja, men nu är det en ny ledning här och jag vill ha snaskiga nyheter. Ju snaskigare desto bättre. Ut med er och skriv nu! Vi sticker, tjejer. Vi kanske kan börja packa lådor igen. Men det här kan vara vår sista chans att få våra cutie marks. Om vi verkligen är menade att vara journalister så är det väl värt lite motgång. Du har nog rätt. Vi kanske får ta lite Diamond Tara för en livstid med cutie marks. Kom igen! Nu tar vi de där märkena. Min första story kommer bli en exklusiv intervju. Jag såg ett nytt bo med fåglar häromdagen. Våra läsare skulle säkert älska att läsa om det. Granny Smith har en massa intressant att berätta. Jag tror att jag kan skriva om Ponyvilles historia. För allting hittills är oanvändbart. Välkommen fågelungar. Rarities heta nya hatt. Ponyville för länge sen. Jag vet inte vad ni kallar det här, men det är inte nyheter. Jag tänkte bara... Se till att ge mig något nytt och bättre tills ikväll. Och det bästa, det är snaskigt. Vad ska vi göra nu? Fattar ni vad jag var tvungen att göra för att få den där storyn? Åh, ni vill inte ens veta vad jag var tvungen att genomlida. Men ta bort det, Snails. Nej, du måste ta av dig från mig, Snips. Ah, sluta, du gör det bara värre.
Snyggt! Ja, jag försöker. Ta bort det! Ta bort det! Du, Featherweight, kom hit. Ta några bilder av det här och så ses vi sen på lunchen. Tjejer, jag har vår story. Snips och Snails i tuggummi-drama. Titta när klassens clowner pajar för sig själva och blir pajasar. Åh, vilken soppa! Expressen brukar bara ha massa tråkiga nyheter i sig. Så roligt! Våra mammor har alltid sagt att vi kommer att hamna i tidningen. Ja, hörru, kolla! Vi fick bort tuggummi till slut. Er sida är en sensation. Ni ska inte göra nyheter. Ni ska göra fler såna här sidor. Stories om ponniers privatliv. Om saker de gör när de tror att ingen ser. Ni tre är mina nya skvallerjournalister. Och jag älskar att ni undertecknade med skvallerstået. Oh, ett genidrag helt enkelt. Alla våra namn fick inte plats, så vi hittade på ett namn som representerar alla tre. Ja, ja. Jag vill ha mer av skvallerstået. Bra jobbat. Vi har verkligen en skvallergåva. Om vi bara kan skriva några skvallersidor till, så har vi våra cutie marks snart. Skuralu, har du någonting att skriva om? Nej. Applebloom? Nej, tyvärr. Vi ger upp. Det händer ju aldrig något snaskigt i vår skola. Det är kört. Hur är hon uppfostrad egentligen? Nej, du borde inte snoka, Rarity. Ja, oh, men det är så kul, Rarity. Jasså, vad är det här? Tugga min rumpa! Åh, oh, vad kul! Snälla, kan du skratta lite tystare? Jag försöker... Snokar du i min sadelväska? Hur kunde du? Åh, men den här skvallerståsidan är så rolig! Vadå, gillar du skoltidningen? Den är så mycket snaskigare än något som skrivs i tråkiga Ponyville Expressen. Får jag låna den och visa mina kompisar? Vill dina kompisar läsa Fölexpressen? Ja, de älskar skvallerståsida! Vem är hon egentligen? Jag har inte hört om henne förut. Är hon ny? Vi gav upp för fort, tjejer. Vi struntar i att försöka hitta stories i skolan. Vi måste expandera. Vi kan ju hitta hur mycket skvaller som helst i Ponyville. Vi måste säga till Featherweight att han måste börja jobba övertid. Sweetie Belle, du är ett geni. Pound och pumpkin cake. Turen i affären slutade i tårar. Skvallerstået slår till igen. Kiosken i Pony vill vi köpa in för Alexpressen. Efterfrågan börjar tydligen bli stor. Skicka dit 20 exemplar och säljer de slut så skickar ni dit 20 till. Ni tre gör ett superbra jobb för den här tidningen. Fortsätt smattra på maskinerna. Det här är grymt. Åh, det här är verkligen livet, eller hur tjejer? Det här är den bästa hovikurin jag fått. Jag instämmer. Jag vet inte om jag någonsin varit så här avslappnad. Hörrni! Nya skvallstorsidan är ute. Den stora kraftfulla Trixies hemligheter avslöjade. Vi har redan läst allt det där, Rainbow Dash. Slappna av, lägg dig ner, ta en hovikur, det är underbart. Har du glömt vem du pratar med? Jag kan ju inte ta en hovikur, jag är ju värsta tuffa våghalsen. Dessutom så har inte jag läst skvallstorsidan än. Men gör det tyst, snälla.
Vissa av oss vill faktiskt slappna av. Jag tycker också om skvallerstod, men tycker inte att hon är lite elak. Det är hon inte alls, Twilight. Hon är rolig. Celestia, precis som vi. Skvallerstod respekterar inte någon ponys privatliv. Oh, slappna av, Twilight. Det är bara harmlöst skvaller. Ja, Twilight, lyssna på det här. Borgmästaren är inte naturligt grå. Borgmästaren är en manfärgningsskandal. Vem vill inte läsa om det? Men jag tycker synd om de som blir utsatta för skriverierna. Det måste vara lite pinsamt. Skämtar du eller? Fattar du hur coolt det är att få sitt namn tryckt i tidningen? Rainbow, varför prövar du inte en utsökt hovikyr? Är det där verkligen så skönt? Ja, kanske bara en liten hov då. Jag gillar inte när man petar på mina hovar. Jag skulle älska om skvallerstoet skrev om mig. Hon har skrivit om mig. Exklusivt. Lokala draken berättar. Sparky öppenhjärtlig intervju om Canterlot, sömn och sina favoritjuveler. Vår bästa artikel någonsin. Snarare det sämsta artikel någonsin. Skvallerstoet blev inte den mest lästa skribenten i Ponyville med sånt här gulligulltjafs. Ja, hon har rätt. Den här artikeln är faktiskt lite snällare än vårt vanliga skvaller. Har ni också dåligt samvete över allt skvaller vi skrivit? Alltså, tänk om någon ponny har blivit sårad. Ja, jag ville först inte säga någonting för att alla verkade gilla skvallerstoet så mycket. Men jag hade liksom hoppats att de skulle tycka om såna här berättelser också. Jag med. Om vi ska få våra cutie marks så måste vi ge ponnyerna vad de vill ha. Oh. Applejack sover på jobbet. Har ni hört något så dumt? Och kolla här, Big Macintosh, vad döljer han för något? Vem i hela höbalen tror skvallerstod att hon är? Och lyssna här då. Twilight Sparkle säger, jag var en kantelottsnobb. En liten, lila, grön och fjällig källa i hennes närhet säger att Twilight Sparkle tycker att Ponyville inte är mer än leriga vägar och bontulpar. Spike! Hur kan du säga en sån sak? Men det gjorde jag inte. Skvallerstoet har hittat på det. Jag har inte sagt något sånt. Alla ponyer, snälla. Hon är bara en liten harmlös skolpony som tycker att det är kul med skvaller. Nu tycker jag att ni förstår upp det totalt. Men det är bara lögner. Skvallerstoet skriver precis vad hon vill. Hon bryr sig inte om att hon förstör för en massa ponyer. Fluttershy har manförlängning. Pinkie Pie är en partypriser utan gränser. Det är sant! Jag har faktiskt problem! Och kolla, enligt tidningen så ska Port Cake göra slut. Ska vi? Jaha, då var mitt liv officiellt förstört. Skvallerstoet finns även i Cloudsdale. Rainbow Dash, våghals eller mjukis? Jag tog så många exemplar jag kunde, men det är redan för sent. Jag är värsta skämtet. Där ser du, Rarity. Det du kallar harmlöst skvaller kan såra väldigt mycket. Men snälla ni, ni har ju inget sinne för humor. Hon kanske skriver en rad som inte stämmer då och då. Men de ponjer som kanske fick... Jag ska förstöra henne! Dramadrottningens dagbok. Hon citerar min dagbok. Hur kan skvallerstoet få tag på min privata dagbok? Vi måste sätta stopp för det här en gång för alla. Sweetie Belle skriver ju för tidningen. Hon kanske vet vem skvallerstoet är. Min syster skulle aldrig samarbeta med någon som skvallerstoet. Jag är besviken över att du ens föreslår det, Twilight. Nej, hon är den oskyldigaste, finaste, lämskaste ponden i Equestria. Hur kan min egen syster stjäla min privata dagbok? Hur kan min fina syster vara skvallerstoet? Skvallerstoet! Vet du? Hur läste du det? Du glömde sopa igen spåren av ditt svek! Oj då. Hur kan du göra så här mot mig? Du stal min hemliga dagbok och tryckte den i tidningen så att alla kunde se. Skvaller är väldigt sårande. Det är kränkande för ens privatliv. Precis som när jag snokade i din sadelväska. Det gillade du inte, va?
att du förstår att ditt skvaller får de ponner du skriver om att må dåligt. Jag förstår faktiskt, och vi har dåligt samvete för det. Men vi ville så gärna ha våra cutie marks. Tror du verkligen att du kommer att få ditt cutie mark av att skriva elaka saker som får ponner att må dåligt? Nej, det låter ju inte så troligt. Nej, jag tänker inte låta dig sluta! Men skvallet vi har skrivit sårar ju alla ponnyer som vi känner. Sårar? Jag bryr mig inte om någon blir sårad. Skvallerstoet är det viktigaste i hela tidningen. Och jag tänker inte låta er löjliga mjukisponny ta det ifrån mig. Vi är ledsna där, Montiara, men vi har fattat vårt beslut. Ja, du kan inte tvinga oss att fortsätta skvallra. När ni får se dem här så är jag inte så säker på att ni vill sluta längre. Jag bad ju Featherweight att dokumentera allt. Och det är precis vad han gjorde. Ge mig dem! Ledsen tjejer, men de tillhör Fölexpressen. Om skvallerstoet verkligen tänker sluta skriva så kommer jag behöva något att fylla upp den tomma sidan med. Se så! Ut med er och hämta hit lite nytt skvaller! Vi kommer nog på någon lösning, tjejer. Kanske Rainbow Dash har något att berätta. Hon älskar ju skvaller. Rainbow Dash! Du, Rainbow Dash! Ser man på. Är det inte skvallerstona? Så du vet också. Skämtar du eller? Det finns ingen som inte vet att det är ni tre. Vi kan inte möjligtvis få skriva en artikel om dig, va? Åh, hej Angel. Du är ytterligare tjej hemma. Men, vad är det här? Aha! Twilight trodde hon skulle våga er hit igen. Så hon satt upp ett kraftfält. Men kom igen, Applejack. Du vill inte också sy på oss? Japp. Tänker du inte ens prata med oss? Nej. Du borde verkligen skämmas som skrev så där om din syster och bror. Vi vill inte prata med någon av er just nu, så ta er lilla skvallersida och smygtagna foton och trava iväg härifrån! Vi är ovänner med alla. Och vi är inte i närheten av att få något cutie mark. Det här är världens sämsta dag. Jaså, vänta tills imorgon då. Då publiceras våra pinsammaste stunder och alla kommer skratta åt oss. Så vad ska vi göra? Jag vet inte. Men vi går inte härifrån förrän vi kommer på någonting. Nähä, skvallerstoet dricker inte upp. Då kör ut de här bilderna istället. Tidningen ska finnas i varenda affär hela Ponyville. Ska bli! Stoppa pressarna! Jag har inte satt igång dem än. Vi har en skvallerstorsida. Tur för er att jag är snäll. Det här får aldrig hända igen. För då... Diamantiara, du undvek ännu en kris tack vare din diplomatiska problemlösningsförmåga. Ett öppet brev till Ponyville från skvallerstoet. Vad är det här? Oh, de kommer inte undan med det här. Imorgon publicerar deras pinsamma ögonblick. Mig ska man då inte leka med. Till alla i Ponyville. Under en tid har jag på den här sidan skrivit det senaste skvallret om ponnyer i Ponyville. Men det här blir det sista jag skriver. Vi vill be om ursäkt för den smärta vi har orsakat alla. Ni förstår, jag är i själva verket tre ponnyer. Sweetie Belle, Apple Bloom och Skulloo. Ju populärare sidan blev, desto mer elakt blev det vi skrev. Vi visste att det vi gjorde inte kändes bra alls, men vi struntade i våra skuldkänslor för alla ponnyer verkade vilja läsa det vi skrev. Från och med nu så lovar vi att vi kommer att respektera alla ponnyers privatliv. Och vi kommer inte att skvallra längre. Det enda vi kan göra är att be er förlåta oss, Ponyville.
Undertecknad för sista gången någonsin. Puss och kram, Skvallerstoet. Ja, ni. Jag tror att jag gett lite för mycket utrymme för en förstagångsutgivare. Förlåt mig, Diamond, Tiara, men härmed är du inte längre ansvarig utgivare. Tillåt mig härmed att presentera er nya ansvariga utgivare, Featherweight! Vad ska jag göra då? Här har du. Jag har blivit befordrad till personalfotograf.